För några veckor sedan ringde jag upp rapportchefen Ingmar Odlander och frågade om jag fick göra ett studiebesök på rapportredaktionen. Jag vill göra ett studiebesök för att få veta hur man väljer ut sina nyheter, varför man väljer vissa nyheter och hur man behandlar nyheterna och informationen. Jag skulle dels vilja se hur man arbetar på Rapport och dels skulle jag vilja få möjlighet att ställa en del frågor till de reportrar och journalister som är anställda där. En fråga skulle ju till exempel kunna vara varför man ger så stort utrymme åt internationella nyheter, ofta med en ensidig ton i rapporteringen. Den bristande sakligheten i rapporteringen om Sydafrika vore ju intressant att få veta orsaken till, till exempel. En annan fråga skulle kunna vara varför man underlåter att rapportera om vissa saker. Att både Rapport och magasinet med Annika Hagström i spetsen brister i objektivitet och ofta ger utrymme åt politiskt vinklad rapportering och underlåter att ta upp för oss svenskar viktiga frågor. Det är allvarligt. Det var bland annat det här som jag ville tala med rapportchefen om. Jag skrev ett brev både till Rapport och till magasinet och bad att få göra ett studiebesök. När jag ringde till Ingmar Odlander så spelade jag in telefonsamtalet och det spelade vi upp här i närradion. Jag spelade inte in samtalet med Odlander därför att det var roligt, utan därför att erfarenheten säger mig att det är nödvändigt att protokollföra samtal med sådana personer. Om man är politiskt engagerad patriot så vinklar och ljuger man så ofta om uttalanden som görs att det är nödvändigt att veta vad som har sagts. Odlander sa i samtalet att han kunde ta emot mig på studiebesök, men under samtalets gång ändrade han sig och ville inte ta emot mig för att slutligen ändra sig ännu en gång och låta mig komma. Efter att ha fått reda på att vi spelat upp samtalet i radion skickade han ett brev med följande lydelse. Med hänvisning till hur ni utnyttjat ett samtal vi förde per telefon ser jag ingen anledning att motta något studiebesök. Svaret gäller rapportredaktionen samt magasinets redaktion. Jag ansåg att hans vägran att nu ta emot ett studiebesök hade karaktären av svepskäl. Så jag ringde upp honom en gång till och då lät det så här. Ja, hejsan, jag heter Leif Ceylon. Jag ringde dig för ett par veckor sedan angående ett studiebesök. Ja, just det. Och fick ett... Spelar du in det här, hörru? Ja, jag tänkte göra det. Ja, för... du har fått ett svar då, hörru? Jag har fått ett svar, men jag tycker att det är lite oklart. Ja, det är väldigt klart. Det blir inget studiebesök här. Vad är skälet till det? Det skrev jag i brevet. Nej, det framgick inte klart, tycker jag. Nej, men det står i brevet. Läs om det då, hörru. Ja, där... Tack ska du ha. Ja, ni hörde själva hur Ingmar Odlander la på luren. Han stängde dörren för vidare samtal. Han ställde inga frågor. Han ville inte veta varför vi ville göra ett studiebesök på Rapport. Och han ville inte veta varför vi spelade in samtalet. Kanske hade han dåligt samvete. Det är ju så att tv-journalister ofta ställer krav på att få granska det ena och det andra i samhället, medan allmänheten, det vill säga vi licensbetalare och medborgare i Sverige, inte ges något tillfälle att få granska åsiktsmonopolet som ljuger och vinklar. Framförallt är det ju viktigt för oss att få granska tv, som är ett monopolmedium som når ut till hela svenska folket. Och när då Rapport med dess chef Ingmar Odlander eller magasinet med Annika Hagström ljuger och vinklar, så kan följderna bli att demokratin urholkas. Det finns särskilt starka skäl att granska just Rapport och magasinet eftersom de så ofta ljuger och vinklar. Tyvärr är det så i vårt samhälle att journalister på något sätt håller ihop mot de som kritiserar journalisterna. Självkritik är något som journalisterna saknar förmåga att utöva. Och med tanke på den stora opinionsbildande betydelse journalisterna har, så är det viktigt att någon nu börjar ifrågasätta deras makt. Sverigepartiet vill bryta åsiktsmonopolet genom att införa fria tv- och radiostationer, och vi kommer att fortsätta att försöka granska våra massmediamonopol.